ska vi på svenska och så kan vi översätta den på engelska lite dåligt. Visst. Eller vad ska du liksom... Vad ska du ha? Jag tänkte att jag kanske ska typ säga någonting så här. Jag kanske ska säga någonting jävligt bra. Sen borde jag snitta med den för min lappen. Så här. Och slänga den. Så att liksom, då skulle de fatta hur cool jag är. Det är viktigt. Det är viktigt. Vi ska se här. Alltså, det är att jag ska snyta mig i den. Alltså, Molinier har ju, eller vad säger jag? Vad heter han? Björn Gustafsson. Nej. Jo. Han, ja, men han också kanske. Men han, den här andra spelkillen, har ju gjort det. Vem? Mans. Nej. Vad heter han? Tafer. När han har gjort den där grejen. Kickstart-grejen. Och jag är ju nästan lika cool, men ingen kommer att tycka. Alltså, jag kommer att säga att han har gjort det. Det är så gjort. Mm. Men kanske jag kan vara bra ändå. Okej, vi kör den så här. Okej. Och du kan tala om för honom att han får inte trampa på min kreativa artistiska frihet. Jag bestämmer själv helt hur allt ska vara. Och därmed basta, eller hur baby? Mhm. Ja. Men välkommen till mitt program om mitt hus. Följ med så ska jag visa var vi ska gå. Följ med. Kom så ska jag visa mitt hus. Kom. Följ med mig. Come over here, international people looking. Kolla den här skiten. Som fucking monster spiders. Ah! Oh shit, är det där serietidningar? Tänk om det är porr. Personal computer.
Städa upp efter mig någon.